Är du trött? Action run igår. Oh, helt färdig då. Hur gick det? Jag blev slagen av frun. Blev du? Ja. Men hur mycket då? 2 minuter ungefär. Ja. Men hon är bra. Nej, vi har ju haft lite lyx när vi har kunnat jobba några pass som inte har varit direkt fokus på nästa match utan lite mer långsiktigt. Det känns ju bra. Det är bäst utan mål. Ja, han är bäst utan mål. Bara försvar. Vi är här då. Nej, jag måste nog gå in. Jag säger som min föregångare sa en gång i tiden. En gammal gubbe, han säger alltid säger, jag har ett jobb att sköta så är det bäst jag gör något. Har man sagt det? Ja, det var någon. Jag vet inte vem det var. Känner jag inte igen. Nej. Känner jag inte igen. Men det med arbete, det behöver reklamera så tar det lugnt. Ja, ja. Jag vet. Ja, det är då liksom. Ser du den där knickedicken? Jag är snart 40 och gör ingenting. Nej, men det. Va? Jag tror att livet bara handlar om att. Det är helt fantastiskt. Kröka och vara ute med damer på konserter och sånt där. Lägg ut bilder. Det är den åldern. Det är inget att göra. Sen lura han när han ska på pengar. Kommer hit med en kamera och stå och snacka skit. Och så tar han ett kort och så säger han. Åh, det här kostar. Det konsulten borde. Ja, fy fan. Tänk om man hade det så bra. Det gäller bädda för sig. Vad tror ni om imorgon? Det är vinstare. 3-0. The mentality has been... This season has been good. Sometimes we don't get the result we want, but the collectiveness, the everybody's pushing each other. That's making us a really good team. And tomorrow and the game after and the game after is just the same thing and the same mentality, the same strength, the same power. We just want to try to, as we said before, take every game as it comes and try to win every game. So that's our aim. And tomorrow. It's going to be tricky, it's going to be tough, it's a Svenska game. We're just going to do the same, help each other, try to win and hopefully we'll win tomorrow. En bra träningsvecka, längre tid mellan matcherna nu, ni har jobbat på jävligt bra. Så förberedelserna har varit jättefina. Bara slappna av, hitta en skön känsla inför matchen. Grattis till målet, Isak. Ja, thanks. Vad säger du om Isak? Han är en maskin. You know. Yeah, so he's been doing good, working hard and showing signs he want to play. Jag har lärt Isak att räkna till 10, lyssna. Counter time. No. He can do that right now. Come here, come in. Come on, good. Be for the camera. 1 to 10. 10, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oj, klart. Fantastiskt. Prata med Isak, jag och Daniel att det har hänt grejer där. Ja du, det har hänt grejer. Man märker tydligt att det händer. Han har kommit in i det på ett annat sätt. Isak är en stor, stark spelare som har blivit bättre i spelet också. Han kommer få väldigt stor nytta av både i år och i framtiden. Är du som DJ eller? Nej, men det skulle det kunna vara. Okay. Gillar du ganska roligt? Vad sa du? Gillar du hårdrock? Alltså... Han har håret. Ja. Mycket 80-tal och 70-tal och sånt. Det är där kvalitetsmusiken kommer du få. Vart befinner du dig i din process då? Vad sa du? Vart befinner du dig i den processen? Väldigt nära fotbollsträning faktiskt. Ja. Har löpt mycket nu 2 senaste dagarna så... Siktar på att vara med i truppen mot Syrix. Grym. Men mycket kan ju hända. Och 3 insläppta på 5 matcher. Otrolig försvarsinledning av säsongen. Ja, men det är ju bakom oss. Vi måste ju fortsätta vara lika bra. Det är det som är jobbiga. Vi kan ju inte leva på Marika. Det är ju färskvara fotboll. Vi har inte gjort så mycket än kan man säga. Men det är en skön start. Det skiljer sig ju ganska mycket i många avseenden från förra året. Men ändå inte. Vi är ju samma grupp i mångt och mycket. Men vi kanske har en annan ödmjukhet i jobbet tycker jag. Och jobbar hårt på träning och jobbar för varandra och sådär. Växt fram liksom. Det är klart att samma grupp som vi är i.
i princip så lär man känna varandra mer och mer hela tiden. Så, men vi jobbar med mycket beteenden och sådär, och det är viktigt. Jag hoppas att det syns på planen. Så att, nej, det är bra. Vi har börjat jättebra. Så det är kul. Det är kul att gå till jobbet varje dag. Kul. Cool. Det har jag väntat på. Ja. Kört för fullt i hur länge är det? Nästan 3 veckor eller? Två veckor ungefär. Ja. Fullt med laget och det har gått bra tycker jag. Kroppen känns så bra som helst, så jag är jättenöjd bara. Jag räknar väl med inte att spela 90 minuter direkt, utan det som det har gått ganska bra för laget, så det är absolut ingen lätt grej att ta en startposition där. Det är många bra spelare och mycket konkurrens, men vi får se vart det leder. Man kanske kan få se det ett inhopp imorgon, inte omöjligt. Ja, det hoppas jag. Annars skulle jag väl inte vara uttagen i truppen, så det hoppas jag. Men får se vad det händer. Ja. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Du är med i mitt fantasy-lag nu. Är jag med? Ja, jag har tagit ut dig i laget. Okay. Vet du vad det innebär? Imorgon. Att du kommer göra mål. Bra. Det kommer bli då. Jag har kollat på Darkhult några matcher. Det är ett bra lag. Det där ska man inte underskatta. De är väldigt snabba i deras omställning. Mycket snabba spelare. Som sagt, det känns jättebra inför imorgon. Jag tror att vi vinner. Eller jag är övertygad om det. Så länge vi lägger ner det jobbet som vi gjort inne i matcherna innan. Några utropstecken. Albin Granlund har gått för fullt nu i nästan 2 veckor. Hur tänker du med hans stegring liksom in i matcher? Ja, men det har ju varit en... Med tanke på den långa perioden som han har varit skadad, så har vi fått vara väldigt... Eller, vi har ju tvingats vara smarta med stegringen. Och när han varit i träning och så får man följa en trappa där han behöver x antal träningar för att vi ska kunna göra bedömningen att han är redo för spel, och där så kommer han ju antagligen slussas in på samma sätt som han har slussats in i träning. Så att, det är roligt, och det är en duktig spelare som vi är glada att ha tillbaka på planen igen. I övrigt då, du satt och tittade på lite klipp här från Isak Boye som känns lite som att ha fått en riktig boost av målet och inhoppet här just nu. Ja, visst, Isak har varit duktig här nu under en ganska lång period här nu, och att han har gjort några inhopp och dessutom fick göra målet mot Östersund, det tycker vi är jätteroligt. Man märker också när spelare växer av en, dels inhoppet, men också att få göra mål som anfallare. Så att han har tagit härliga kliv under våren. Dalkurd, nykomling, pigg nykomling, när i och för sig bara blivit 4 poäng nu, men fått mycket beröm liksom för sitt sin frenesi och ganska snabbt spel sådär. Vad skulle du summera deras lag, eller skulle du säga kännetecknarna? Men jag tror att Dalkurd är nog, som du säger, i och med en nykomling, men det är också ett lag som relativt, eller jag ska säga att det är inte det laget som Fotbollssverige kanske har bäst koll på, med tanke på att det är många spelare som har kommit utifrån och med Valentic som tränare där också, så är det ett intressant lag som säkert också kommer plocka fler poäng än vad man har gjort hittills. De är bra. Många individuellt skickliga spelare, och det kommer bli en tuff match.